I den här uppgiften så ska jag beräkna tre stycken tal utan min räknare. Och det första talet här, det är minus 5, parentes, minus 5, upphöjt till 2. Minus 5 upphöjt till 2, det betyder att jag har talet minus 5 multiplicerat med minus 5. Och ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal, det är ett positivt tal. Och 5 multiplicerat med 5, det är 25. Sådär. B-uppgiften. Här har jag talet minus 3 upphöjt till 3. Och minus 3 upphöjt till 3 betyder ju minus 3 multiplicerat med minus 3. Multiplicerat med minus 3. Sådär. Minus 3 multiplicerat med minus 3. Det är 9. 9 multiplicerat med minus 3. Här har jag ett positivt tal. Multiplicerat med ett negativt tal. Och resultatet är ju då negativt. 9 multiplicerat med minus 3. Det är ju så mycket som minus 27. Och det är svaret på B-uppgiften. På C-uppgiften så har jag talet minus 2 upphöjt till 4. Och minus 2 upphöjt till 4, det är minus 2, minus 2, minus 2, minus 2. Sådär. Och så ser jag här kan jag ta och multiplicera ihop de här båda parenteserna med varandra. Minus 2 multiplicerat med minus 2. Det här är detsamma som 4. Ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal är ett positivt tal. Och så gör jag likadant med de här två. Minus 2 multiplicerat med minus 2. Det är detsamma som 4. Så det här kan jag skriva om som en multiplikation mellan 4 och 4. Och 4 multiplicerat med 4, det är 16. Så.